Där har du det. Min stövla. Hur många? 5 stycken. Ja. Den har ju tankar med diagonallyft. Härifrån. Håll ner höften. 5 stycken på varje sida. Fäll ner huvudet. Härifrån. Upp. 15 stycken. För båten. En liten skylla. Från sida. Sida. 20 stycken. Med 10 på varje sida. Och det är samma repetition på Renegade Drop. Stående stolt. Och upp. Utan att tippa höften för mycket. Och kompensera. Tre varv.